förra år sökte jag den här utrustningen. Den heter så där. Det är själva lådan där. Och här är apparaten. Nu har jag startat den där. Men mera har jag ingen, för det fanns ingen instruktionsbok med. Att jag tänkte, om det finns någon som kan någonting om den här apparaten. Att hur installerar man alla de här grejerna dit? Och att för mig räcker det bara att komma ut till och pimpla när isen kommer. Att ha den funktionen. Och jag tackar förhand om det är någon som orkar göra en sån här instruktionfilm av den här apparaten. Och jag lägger ut mitt e-postadress också på den här filmen. Och jag lägger det här också ute på YouTube och Facebook. Och om det är någon som vill hjälpa mig med det här. Tack så mycket. Tack.